hej på er. Nu är det 13 oktober här och det är kväll. Det är nästan minusgrader och då vet man aldrig hur det går. Jag ska försöka göra några armhävningar här och eventuellt några squats. Jag ger mig själv godkänt. 30 plus 30. Jaha, klockan är 11 någonting på kvällen här. Jag kom hem sent. Var jättetrött, la mig på soffan och somna. Så armhävningarna har uteblivit fram till nu. Vi får se om jag orkar göra några. Idag är det den 14 oktober. Jag har varit och fått nya tänder. Fan vad nöjd. Hallå igen. Nu är det alltså den 15 oktober och vi rusar in mot vintern. Vi är nere vid Svartkärret och det är fan inte så mysigt. Det är kallt, blött, men friskt. Det kan ingen annan säga någonting om. En dag i passivitet gör att den här promenaden var lite tung i inledningen, så att vi får se om jag klarar av att göra några armhävningar idag. Idag var squatsen jobbigare än armhävningen. Märkligt. Då tar vi Svartkärret runt då. Syns vi imorgon. Hej hej. Jaha, klockan är 22 den 17 oktober. Jag höll på att glömma det här med mina övningar. Så att vi får se hur det går. Men här ute på Ingarö så springer rådjuren runt omkring här, prasslar i buskarna. Det gör ingenting. För att mjuka upp här nu när det är så sent så ska jag göra 20 squats, armhävningarna och sen 20 squats igen tänkte jag. Vi får se om det funkar. Fem armhävningar och 40 squats. Jag får nog göra några straff. Jaha, det ramlar på. Idag är det den 18 oktober. Och jag har tagit mig ner till havet faktiskt här. Jobbet ligger precis vid havet. Och kanske bara 150 meter ifrån vårt kontor. Och här på bryggan så hade jag tänkt att jag skulle göra några armhävningar och squats idag. Igår fick jag ju uppleva att det var jättejobbigt att göra första 25. Sen gjorde jag några squats och så gjorde jag 25 igen och då gick det väldigt lätt. Så det är väldigt olika dag för dag tycker jag. Och vi får väl se hur det är här nu nere vid sjön, som jag säger, fast det är havet. Se hur det går.
Ja, 30 av varje. Får räcka nu. Får vi jobba en stund och så gör vi några till sen. Oj. Hej på er. Ja, 19 oktober är det idag. Det börjar mörkna snabbt nu och klockan är knappt 16:30. När det är svartkärret så är det som vanligt. Och jag ska försöka göra några armhävningar och några squats. Får se hur det går idag. Squats. Tror jag gör några till sen när jag kommer hem. Ja, det är fortfarande 19 oktober. Jag kommer hem ifrån Svartkärret. Jag ska se om jag orkar göra några extra armhävningar och squats. Ja, det får väl räcka. 30 plus 30 igen då. 60 plus 60 på under en halvtimme med promenad. Får man skryta lite. Tack för idag. Hallå där, nu är det den 20 oktober. Klockan är 10 på kvällen. Det har varit mycket idag. Jobba, hämta frugan på Arlanda och allt möjligt. Så att helt plötsligt så kom jag på att armhävningarna måste jag göra. Ingen promenad idag hann jag med heller. Så att det blir ett en liten kvällshistoria här. Vi får se om det blir några armhävningar. Ingen uppvärmning eller någonting. Så, vi får köra ändå. Ja, ja. 30 plus 30. Jag får duga. Syns en annan dag. Hej. Fin dag idag. Den 22 oktober. 21 oktober. Då var det något knas. Jag hann inte med mina armhävningar. Men jag försöker göra dem ordinarie idag i alla fall. Så får vi se hur det går. Ja, 30 plus 30, det får räcka. Hej. Jaha, nu är det 23 oktober och en promenad runt Svartkärret kommer vi göra lite armhävningar kring och squats då. Det är rätt fint väder, men det är väldigt kyligt och blåsigt, men varför ska man klaga? Hur mycket hjälper det? Så att det är väl bara att köra igång. Det som satan här. Ja, 30 squats.
tänkte jag skulle göra några extra armhävningar också. Det var ju faktiskt lättare när man kör omgång två av någon anledning. Det var lite anfall där. Titta ut här, vad fint det är. Här är det som en liten campingplats här. Folk brukar faktiskt tälta här. Ja, 25 armhävningar till. Då går vi klart runt Svartkärret. Hej då.